här är Missan. Missan är en katt. Missan bor i en korg. En natt får Missan två små söta ungar. En är vit, en är det är får höta som jag vet. En är svart, den får höta soti. En dag smiter soti ut på äventyr. Då kommer en bil, han kör på soti. Soti blöder, Missan tror att soti är död. Men soti lever, Missan bär in soti. Går inte ut på vägen mer, säger Missan.